Välkommen till min lilla Facebook- och YouTube-utbildning. Och idag ska vi prata om marknadsföring. Och vi ska egentligen prata om marknadsföring på ett annat sätt. Vi ska prata om marknadsföring som ett verktyg som du aldrig kan vara utan. Och då ska vi prata om CPC. Alltså kost per klick. Vi pratar om digitala forum. Vi pratar om vad kostar det för dig att få in någon på din sida. Oavsett vad du håller på med. Om du har en tjänst, säljer en vara eller kanske rekryterar personal så att säga. Du vill alltså in folk på din hemsida, på de digitala forumen. Instagram, YouTube, Facebook, alla de här sidorna då, va? Och det kostar ju pengar varje gång någon klickar. Beroende på hur bra du är på att forma dina texter. Men även din målgrupp. Så kommer du få en olik kostnad per att klickas in då så att säga på din sida. Och vi ska ta ett exempel och det ska vi börja med. Det vi börjar med innan vi tar exemplet, det är din målgrupp. Hur viktig är din målgrupp? Din målgrupp är superviktig. Att du är duktig på att skriva en bra säljande text med lite tips och tricks och en fin snygg bild. Ja, med din målgrupp är ännu viktigare. Ta ett exempel. Du har en butik på en gata som du öppet, men du har för lite kunder och så har du en kassa på 10 000. Ja, men herregud, jag måste göra någonting. Du tar den här 10 000, går in i banken, växlar in det och får en jädra massa tior. Så går du upp på gatan och så säger du, här får du en tia om du vill gå in i min butik. Och här får du en tia om du vill gå in i min butik. Helt plötsligt har du jättemånga som är i din butik. Men egentligen så är de tusen människorna som varit inne i din butik, så kanske det inte är mer än ett par få som handlar någonting. Du har alltså ställt in en väldigt, väldigt bred målgrupp till alla. Fast det är egentligen inte så du vill sköta din försäljning. Givetvis är det roligt för dig att alla då människor lärt känna din branding och lärt känna ditt företag. Absolut kan det leda till någon vidare affär senare, det gör det. Men det är inte sån marknadsföring som vi egentligen vill hålla på med. Vi vill hålla på med de marknadsföring där vi kan räkna plus och minus. Och se om det kommer gå ihop för oss som verksamhet. För att alla är inte stora företag som håller på med branding. Det vi håller på med CPC just nu och det är på Facebook. På Facebook så finns det en fantastisk förmåga att du köper en viss bredd av människor i din målgrupp när du lägger ut en peng på Facebook. Du lägger ut en peng på Facebook, du når så här många människor och alltså beräknat så här många människor du ser själv när du väl lägger in budgeten. Och sen får du vara duktig på att ställa in målgruppen, hade vi redan gjort, sätta in hur mycket pengar du ska. Och därav senare kommer du se det resultat som tickar och hur mycket det kostar. Det är det idag, vi säljer soffor. Vi ska sälja en soffa på 5000 kronor. Den kostar 5000. Det är en riktigt bra soffa. Man kan sitta i den, man kan ligga i den, man kan titta på tv och man kan absolut hopprep. Förtjänsten på soffan, det är alltså att vi tjänar 1000 kronor på den. Oavsett hur mycket marknadsföring kostar eller hur mycket allting annat kostar, så kostar den 4000 att köpa in. Och när vi får den, säljer den, så kostar den 5000. Och nej, vi räknar inte med moms och man får inte sälja till privatpersoner utan moms. Men hur säger det? Men vi tjänar 1000 kronor. Puff. Företaget kostar 200 kronor har vi räknat ut och det går givetvis inte att säga så. Men vi säger någonting bara för att ha någonting att räkna om överhuvudtaget. Så att det är vi plus och minus. Det är 800 kronor här som vi har till marknadsföring om vi vill köra en break-even. Break-even är alltså här borta i 800 kronor. Vi har en axel på kostnaden på CPC här uppe. Vi har en tidfaktor givetvis, det är ju det som är det viktiga. Nu ska vi då göra ett dåligt exempel och ett bra exempel. Vi börjar med ett dåligt exempel där det kostar 30 kronor per klick. Och vi tar ett bra exempel när det kostar 10 kronor per klick. Varför är det här så himla viktigt med CPC? Jo, det handlar ju om att du kommer inte ha en högre försäljning än vad du kan få. Oavsett hur många människor det är som besöker dig, så kommer det bara vara, vi räknar högt idag, vi säger 1% av alla som besöker sidan kommer köpa din soffa. 1% köper soffa. Vi säger att 1% är lika med 100 besökare. Så att om 30 kronor per klick gånger 100, det är alltså 3000 kronor. Det är våran start. Här uppe startar vi. I den bra är det då, då är det 100 kronor gånger 10. Det är alltså 1000 kronor. Du ser skillnaden är ju volymmässigt då givetvis mellan 10 och 30. Det är bara det bra och dåliga exemplet. Det kommer ta
Om vi räknar in det här i massa månader så kommer det ta en tid innan det börjar dala ner. Och sen då givetvis, förhoppningsvis, så kommer du ha en kurva som ser ut något sånt där. Och här då istället så kommer du ha en kurva som går ner relativt fort, och du kommer ha så va. Här kommer vi då, här är din förtjänst och här är din förtjänst. Här är då förlusten, kostnaden, och här är kostnaden. Eftersom det här är fiktivt, det betyder alltså att 800 kronorna är här. Det betyder att om vi räknar in det här i, vi säger att det här är månader, så betyder det att vi kommer alltså förlora pengar i båda alternativen. Men härifrån så betyder det att det kommer kosta oss 200 kronor i månaden på vår marknadsföring. Om vi ska få in de här med klickarna och vi får den här försäljningen på 1%. Det betyder att om vi kör den här CPC:n så kommer det betyda att här efter bara ett par månader så kommer vår förtjänst vara ganska konstant. Medan här borta på den här sidan så kommer kostnaderna vara 2000 kronor i marknadsföring de tre första månaderna. Sen fjärde månaden då kanske vi börjar dala lite, och sen femte månaden börjar dala lite, sjätte månaden då börjar dala lite. Sen i åttonde månaden så kanske vi har börjat ta igen det vi har förlorat. Men då, det kommer ta så lång tid om vi väl lyckas med en dålig CPC att vända, göra en turnover på det för att betala den marknadsföring vi har gjort. Det betyder att den varan med den CPC:n är inte ens värt att hålla på med. Det är nej, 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 nej. Har du en CPC som är upp mot 30 kronor så är det bara nej. Det är bara att lägga ner den affären direkt. 10 kronor, är det bra? Nej, det är inte heller egentligen bra. Du vill komma ner på någonstans mellan 5 kronor, under 5 kronor, ner mot 1,5 krona på Facebook, om vi pratar Facebook. För att där kan du bara generera riktigt bra affärer och riktigt bra pengar. För att många gånger när du säljer en vara så har du liksom inte 1000 eller 800 kronor rörande med. Du har mycket, mycket mindre marginaler. Har du då en låg CPC, alltså det kostar väldigt lite, så betyder det att du först kan börja lära dig att köpa din egen omsättning. Att en grej kostar en grej, du kanske tjänar 10 kronor, men det kanske kostar dig 10 kronor att sälja den genom CPC. Det betyder att har jag börjat få lite kläm på detta. Och så lär du dig mer och mer och mer. Lär dig att skriva bättre texter. Du lär dig lägga upp bättre bilder. Du lär dig ställa in bättre målgrupper. Så till slut så kommer du hitta alltså en CPC som du kan ha igång var året om. Där du har en fast kostnad i princip. Som du kommer tjäna pengar på hela tiden. Lite grann. Tjäna pengar på dem hela tiden. Och så kanske du hittar en 5-6 artiklar där du hela tiden tickar in lite pengar. Vissa artiklar kanske du köper omsättning bara med. Men så plötsligt när året är slut så tittar du slutet på sista raden, så kommer det kanske bli ganska trevligt. Så lär er CPC. Kost per klick. Blir ni grymma på det så kommer affärerna också komma därefter. Ha det så himla gott. Hej!